Då har vi kommit till våra flytetyg där du kan paddla på olika sätt. Den här paddeln för klassiska kanadensare. Den här dubbelpadden för våra kajaker. Och den här padden är för våra paddelbrädor. Först bara några ord om kajakerna. De är väldigt stabila. Det är ingen fara att välta med dem. Och det gör man inte. Man kan med fördel vara två mindre personer i även de här singelkajakerna. Och definitivt tre i den här stora kajaken. Men du, låt oss ta en titt på kanske min personliga favorit, paddelbrädan. Så ser den ut. Och busenkel att använda. Det är egentligen bara att hoppa upp och ställa sig på den och börja paddla. Och den här padden har variabel längd. Så det är inga problem att vara lång eller kort. Och så sätter du fast brädan på klassisk surfmaner i vristen så att du alltid får tag i den. Så kom hit och prova på!